Ready fix time. En av de viktigaste sakerna i din golfswing är hur du roterar din kropp. Och här är en superenkel drill att träna på att förstå hur kroppen ska fungera i din golfswing. Du behöver en lång pinne, flaggstänge som jag har här, eller någon sorts kvast. Ställ den alltså bakom ditt huvud på dina axlar. Ställ upp dig med en bra hållning och sen rotera tillbaka. Och från här rotera tillbaka till striken och genom och behålla samma position. Så, så, så. Vi vill inte se det här. Så, eller så. Då blir det destruktivt. Väldigt enkelt att se hur man gör. Bakom här, vrid, vrid, vrid. Ja, det var det Friday Fix.